I den här genomgången så ska vi ta och gå igenom mängdträning nu på andra grads funktioner. Har du glömt det här med andra grads funktioner? Då går du in på dallasmatte.se och kollar på den. Det här dokumentet som du ser framför dig här nu, det har du också i på min hemsida dallasmatte.se. Vänsterkanten finns något som heter mängdträning. Där klickar du på andra grads funktioner. Börja med att titta på den där genomgången. Jätteviktigt att kolla på genomgången först. För där lär du dig hur man gör såna här uppgifter som du nu kan göra massor av uppgifter på. Och då ska vi bestämma max, min, nollställen, symmetrilinjen, största eller minsta värde. Då har vi en funktion. Den börjar vi med att skriva av. Och då har vi f av x är lika med x2 plus 5x. När det står plus 5x. Nej, det står minus 5x. Så minus tar vi istället. Så då suddar vi bort, det är viktigt. Så då har vi minus 5x. Och så står det plus 6. Vi börjar med att räkna ut nollställena på den där. Och hur räknar vi ut nollställena? Jo, det gör vi genom att sätta det lika med noll. Och i formelbladet så finns det ju en jättebra formel här för detta. Och den hänvisar jag till nu. Och då har du den här, PQ-formen eller lösningsmetoden som den också kallas. Och vi ska då sätta det lika med noll. Men innan dess så ser jag att vi ska bestämma max eller minimipunkt. Och då är det ju x uppe till 2 som styr. X upp till 2 är positiv. Det är ju en glad mun så den går till där hållet. Och då har vi en minimipunkt. Så det här är en minimipunkt. Sen ska vi räkna ut nollställena. Och då får vi x2 minus 5x plus 6 är lika med 0. Jag ser att mitt p är framför x, det vill säga minus 5. Och q är en 6. Nu kopierar jag den där formen i formelbladet som jag visade. X är lika med minus står det och P är minus 5. Så då ska båda dem ut. Plus dividerat med 2 plus minus roten ur. 5 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 6. Och nu i nästa steg så börjar jag att räkna lite på det här. Då har vi x är lika med minus minus blir plus 5 dividerat med 2. Ja, det är ju hälften av 5, det är ju 2,5 plus minus roten ur 2,5 upphöjt till 5. Eller 2,5 upphöjt till 2 ska vi ju ta. Och då kan man ju ta mina räknare om man känner sig tryggare med det. Då får vi 6,25. Vi skulle kunna ha kvar i bråkformen om vi ville också. Och vad blir roten nu? 6,25 minus 6. Jo, först har vi 2,5 plus minus roten ur 0,25. Och roten ur 0,25 ska vi ta. Och då behöver vi ha en miniräknare på detta också. Eller så tar du det i ditt huvud. Så roten ur 0,25. X är lika med 2,5 står kvar plus minus roten ur 0,25 är lika med 0,5. Det vill säga nu har vi kommit fram till våra x-värden. X1 är lika med 2,5 minus 0,5 börjar jag med. Du kunde ha börjat med positiva om du har velat men jag börjar med det negativa. Och detta är lika med en 2. Och x2 är lika med 2,5 plus 0,5 då. Och detta är lika med en 3. Så nollställena är 2 och 3. Sen ska vi också säga symmetrilinjen. Symmetrilinjen den hittar vi alltid framför plus minus. Det vill säga vår symmetrilinje har vi här. Så x sym skriver vi då är lika med 2,5. Det är den som går mitt emellan nollställena som är 2 och 3. Och slutligen största eller minsta. Vi sa att vi har en minimipunkt. Då har vi ett minsta värde i det här fallet. Och ska vi räkna ut det? Ja, då så måste vi använda oss av symmetrilinjen nu. Den här symmetrilinjen använder vi oss av. Och så sätter vi in det i vår ursprungliga funktion som vi hade från början. Det vill säga vi får 2,5 som ska sättas in i vår ursprungliga. Då står det x upphöjt till 2. Det vill säga 2,5 upphöjt till 2. Minus 5 gånger 2,5 plus 6.
Och så får vi ta fram vår miniräknare om vi är lite osäkra. Här kan man behöva det nämligen. 2,5. Och 2,5 upphöjt till 2. Det sa vi är 6,25. Minus. Och så har vi 2,5 gånger 2,5. Och det är 12,5 plus 6. Så F 2,5 är lika med. Här får vi vårt minsta värde nu. 6,25 plus 6. Ja, då får jag 12,25. 12,25 minus 12,5 är lika med minus 0, då ska vi se 0,25 så vi inte tar fel här. Och detta är då mitt minsta värde som den här andra gradsfunktionen antar. Skulle jag ha ritat upp den så skulle jag ju då använt mig av ett koordinatsystem så här. Och så skulle jag satt ut mina nollställen först. 2, och då hade jag satt en punkt där. Och 3 var mitt andra nollställe, den blir ganska liten den här nu. Och sen hade jag haft ett minsta värde, då vet jag att den ska gå åt det här hållet. Och då blir det minus 0,25, så det blir ju inte jättetydligt här. Men jag vill bara visa på hur den skulle kunna se ut lite darrigt sådär. Så skulle den kunna se ut. Men där har vi plockat ut max, min, nollställe, symmetrilinje, minsta eller största värde.